Tjenare bulljävlar, så idag ska vi köra Q&A, så nu kör vi! Okej, vi börjar med vi börjar med första frågan. Jag skämtar bara, min Q&A kommer inte idag, den kommer senare. Men tack för att du kollade på den här videon, glöm inte att like, prenumerera och kommentera allt detta, så ses vi nästa Q&A eller video, så peace out.